ledsen och någon säger, oj vad tjock du har blivit, eller oj vad du har ätit mycket onyttigt. Yes I have. Och så jag blir inte ledsen med de kommentarerna, men det kan vara någon annan som kan bli ledsen. Så man kanske kan tänka lite hur man kommenterar, och kommentera helst inte någons utseende, liksom kroppsmässigt, viktnedgång, viktuppgång. Jag kan bara säga någonting, jag tänkte inte ens prata om det här, men jag tänker, jag kan ju bara lyfta det. Att när jag var yngre så hade jag en ätstörning, och då när jag gick ner i vikt så fick jag höra från folk, wow vad snygg du har blivit, vad snygg du har blivit. Let's go.